Hej hockeyfamiljen och välkommen tillbaka till min kanal. Idag har vi en fantastisk match kommer upp mellan Boston Bruins och Colorado Avalanche. Nu, jag har något att säga till er. Jag är inte en Boston Bruins fan själv, men min fantastiska granne Ron gav den 3 till mig i 2013 och den passar fortfarande perfekt. Så låt oss ge en shoutout till min granne Ron för att han gav mig den här tröjan. Så nu låt oss dyka in i den här videon. Så, Boston Bruins spelar mot Colorado Avalanche, som jag sagt tidigare, klockan 21. Bruins är 24-8-6 på säsongen och Colorado är 25-12-3. Så Colorado har fördelen i säsongrekord. Låt oss jämföra lagstatistik. Boston på maxspelet är 5:e och Colorado är 8:e. Så Boston har fördelen i maxspel. Utvisningsdöd. Boston är 3:e. Colorado är 10:e. Så Boston har fördelen där också. Täckning är Boston 22 och Colorado 20. Så Colorado har fördelen där. Målför. Boston är 10:e och Colorado är 2:an. Colorado har fördelen där. I målmått. Boston är 5:e och Colorado är 18:e. Så Boston har fördelen i maxspel, utvisningsdöd och målmått. Colorado, täckning och målför. Låt oss jämföra målvakterna. Så för Colorado är det Alexander Georgiev. Så det är bekräftad. Alex Georgiev är 21,92 med en målmått genomsnitt 2,98 och en räddningsprocent av 8,95. För Boston, det kanske blir Linus Ullmark. Han har en rekord av 13,52, 2,74 målmått genomsnitt och en sparprocent av 9,17. Så om vi jämför målvakterna, Linus Ullmark, om han börjar, är bättre målvakt än Georgiev. I de senaste 10 Bruins är 5-3-2
De har just vunnit mot Tampa Bay med 7-3. Och för Colorado är de 7-2-1. De förlorade just mot Florida Panthers med 8-4. Så Colorado har fördelen i senaste 10. För Boston har vi Derek Forbort med okänd skada och Milan Lucic med vristskada. För Colorado har vi Bowen Byram under kroppen, Arturi Lehkonen nacke, Gabriel Landeskog med en knä, Chris Wagner med Achilles, spruckit Achilles, Pavel Francouz målvakt med ljumske och Jean-Luc Foudy med underkroppen. Så Colorado har 6 spelare inklusive ett målvakt, Pavel Francouz, på skadereserv. Och Boston har 2, Milan Lucic och Derek Forbort. Så jag kommer att göra en prediktion här. Och det kommer att bli Boston över Colorado med 5-3. Jag vill ge en shoutout till min vän från högskolan, Jesse Rodriguez, för att prenumerera på min kanal. Tack så mycket, Jesse. Du är bästa. Om du är en Boston Bruins fan och du gillar den här videon, vänligen ge den en tumme upp och prenumerera på min kanal för mer Boston Bruins innehåll. Och jag kommer att se dig imorgon klockan 8 med en recension av Boston, Colorado. This is Snowy Strong.